Ja, det är bra. Nu är det lite klabba. Det är bra så. Det är bra. Jag tittar klabban. Jag tittar klabban då. Hej, Janne. Janne! Ska du åka rutschkana? Ja. Ska du åka, Janne? Du får åka. Du kan åka före. Du kan åka. Ja. Sätt dig ner så att du åker ner. Så är det. Oj! Tack, Janne. Hej då, Allan. Ännu mer. Oj. Kan du inte åka upp? Kan du inte åka hela vägen upp? Så där. Nu är det. Jaha. Nej. Får vi se. Nu räcker det. Hoppa på hopparna. Kan jag se på hoppet? Går de inte öppna? Nu tryckte. Nej, vi måste ta. Har du däckat på golvet? Ja. Ja. Ska vi gå hem nu? Nej. Inte? Inte. Men nu har vi sett allting. Ja. Nix. Nej. Nej. Nej, nu blir jag besviken. Nix. Ja. Ja. Jajamän. Bra. Alldeles riktigt. Rätt gissat. Sara hade nycklarna. Så han undrade om de fick komma hänga här. Får vi lite mer social time? Vad sa du? Får vi lite mer sällskapstid? Ja, precis.